Hejsan på er och välkomna tillbaka till en ny video och ett nytt fall. Jag har blött näsblod fram och tillbaka typ hela morgonen. Så en varning bara att om ni börjar blöda helt plötsligt, eller om ni kanske kan se att den här näsborren är röd, så är det för att jag blödde näsblod och jag vet inte vad problemet är. Men jag kan inte vänta längre för jag vill verkligen spela in den här videon. Så nu vet ni, och med det sagt tycker jag att vi hoppar in i dagens fall. Och idag så ska vi prata om... Oh fuck, det var precis det här. Åh, oh, för fan verkligen, kolla på tänderna. Det här är jättepassande för dagens true crime video. Jag är tillbaka, jag tror och hoppas att det är lugnt nu och att jag inte kommer börja blada igen. Men det där var hektiskt. I alla fall, idag så ska vi prata om O.J. Simpson och Nicole Brown och hela det här fallet som är väldigt känt och många av er har frågat och velat att jag ska täcka det. Så självklart kommer jag göra det i dagens video. Och jag vet inte hur lång den här videon kommer bli. Jag har väldigt mycket anteckningar för att det är ett väldigt komplicerat och komplext fall. Så det kan vara så att jag delar upp dem i två delar, eller så kommer det bli en svinlång video. Jag vet inte, men vi får helt enkelt se. Så, i alla fall. Orenthal James Simpsons föddes den 9 juli år 1947 i San Francisco. Och Orenthal James är hans fulla namn, men han kallas för OJ för att jag antar att det kanske var lite komplicerat att uttala hela hans namn. Så jag kommer hänvisa till OJ i resten av videon. Men han växte upp med en familj som inte hade det så jättegott ställt. De var ganska fattiga och hade svårt att bara ha råd med att liksom ha tak över huvudet. Så på grund av det hade han kanske inte de bästa förutsättningarna för att lyckas superbra i skolan, för att han var stressad med att försöka hjälpa sin familj att överleva. Men någonting som han var väldigt duktig på var sporter, och han var alltid en väldigt atletisk kille. Det började han använda till sin fördel. Jag kommer tillbaka till sporterna lite senare. Men OJ's pappa var en väldigt känd drag queen i San Francisco-området. Och han och hans pappa var nära, men tyvärr så gick hans pappa bort för att han fick AIDS och dog tyvärr. Och det tog, som man nog kan tänka sig, väldigt hårt på OJ. Men i alla fall, tillbaka till hans sport. Han var väldigt duktig på sport och han började med amerikansk fotboll. Och väldigt snabbt så märkte talangscouter att han var en talang. Så de draftade honom och han kom med i NFL, som är den stora National Football League, som är där alla fotbollsspelare, amerikanska fotbollsspelare, vill hamna. Så han blev en kändis och han hade väldigt många fans som tyckte om honom och hade honom som deras förebild. Och det här var någonting som OJ älskade. Han tyckte om när människor kom fram till honom och ville ta bilder. Han tyckte om när människor kände igen honom. Han gillade liksom uppmärksamheten. Och många har beskrivit honom som väldigt narcissistisk. När han växte upp så har människor i hans omgivning berättat att han som barn var väldigt tävlingsinriktad. Han var tvungen att vinna hela tiden och komma först. Han ville att alla ögon skulle vara på honom och den som alltid stod i centrum. Så nu har ni lite bakgrund om hur han var som person. Men hans kändisskap slutade inte bara med fotboll, utan han började också göra massa reklam. Han var med i en väldigt känd bilreklam där han gjorde flera olika reklamer. Så då började människor runt om i USA känna igen honom för de här bilreklamerna också. Och han var även en skådespelare, men han var inte en sådär jättekänd skådis, utan han var känd för amerikansk fotboll. Men han var med som en skådis i några mindre roller. När han var bara 19 år gammal så gifte han sig med sin första fru, som var en kvinna vid namn Marguerite. Så alltså inte Margaret som jag har förstått det, utan Marguerite, vilket är ett väldigt intressant namn. De fick i alla fall 3 stycken barn. Och tyvärr så överlevde ett av de här barnen inte, utan det barnet dog i en... Alltså av att det drunknade i en olycka, vilket är sjukt hemskt. Och som ni nog kan tänka er så tog det också jättehårt på OJ och hans fru, vilket gjorde så att det började liksom skakas om deras förhållande och de började bråka allt mer. Men år 1977 så köpte OJ ett hus i ett område som ligger i LA som heter Brentwood. Och där så flyttade han och Marguerite och deras 3 barn in. Eller ja, de 2 barnen som överlevde. Och Brentwood är faktiskt ett område jag har varit i flera gånger. Och det är
ett väldigt roligt område, och det är det som är intressant när jag själv bor i USA och täcker såna här fall, att jag faktiskt har varit i många av de områdena som jag pratar om. Men i alla fall, han och Marguerite bodde där, men det stoppade inte honom från att gå och träffa andra tjejer, för att han gick till en nattklubb år 1977, och det var där han träffade en bartender som hette Nicole Brown. Och under den här tiden så var Nicole bara 18 år gammal och OJ var 30 år gammal och hade liksom en fru och barn hemma. Men han stötte på Nicole och Nicole tyckte att OJ var så snygg, så charmig, och det var verkligen kärlek vid första ögonkastet från hennes sida. Och OJ tyckte också att Nicole var en jättevacker tjej, så han började stöta på henne och väldigt snabbt så började de träffas. Och någonting som är intressant att nämna är att Nicole bodde med en roommate under den här perioden, och den här roommaten var en kille. De hade bara en helt platonisk vänskap som jag förstått det. Men efter första gången som de träffades och bestämde att de skulle gå på dejt, i alla fall första dejten de gick på, när Nicole sen kom hem till sin roommate så var hon jätteglad och han frågade hur det hade gått och allting. Och hon sa att det gick jättebra och att hon verkligen tyckte om honom. Men det hennes roommate märkte var att hennes kjol hade liksom blivit, att det var, alltså den var sönder, som att man hade dragit upp kjolen typ. Och det här tyckte roommaten var jättekonstigt. Han frågade vad som hade hänt, och då så sa hon att han bara hade blivit lite taggad, lite för taggad, och inte kunnat vänta och bara drog upp hela kjolen typ. Och det tyckte roommaten var en väldigt stor varningsflagga, att den här mannen hon gick på dejt på ryckte sönder hennes kjol på första dejten, vilket jag tror alla hade sett som en varningssignal. I alla fall, som jag nämnde så var OJ fortfarande gift med Marguerite, men det brydde han sig inte om, utan han började träffa Nicole och de inledde en affär som varade i flera år. Men sen till slut så bestämde han sig för att lämna sin fru för Nicole, och inte nog med att han lämnade sin fru och barn, utan han liksom behöll huset som de hade bott i tillsammans och som en familj, och så flyttade han in Nicole i samma hus. Det är classy move. Så lite bakgrund om Nicole Brown. Hon föddes den 19 maj år 1959 i Frankfurt faktiskt, i Tyskland. Och hon beskrivs som en väldigt snäll och genuin tjej. Hon var väldigt jordnära och hon hade en väldigt bra relation till sina föräldrar. Jag vet inte riktigt vad det var som fick henne att hamna i USA från Tyskland, och jag tycker hennes namn, Nicole Brown, låter väldigt amerikanskt och inte särskilt tyskt. Bara någonting jag ville nämna. Men i alla fall, de gifte sig och deras giftermål var en utav Nicoles lyckligaste dagar i livet. I just want to say it was the happiest day of my life. It really was. And everybody said it would be, and it was. Och efter det att de hade gift sig så började de försöka skaffa en familj, vilket de lyckades med, och de fick två stycken barn vid namn Sydney och Justin. Och till en början så var deras förhållande en dans på rosor, av det vi vet. Men vi vet ju att han ryckte upp hennes kjol på första dejten, och det vi vet sen är att deras förhållande började gå väldigt utför ganska snabbt, och det verkar som att OJ var väldigt aggressiv och våldsam i deras förhållande, och så pass våldsam att Nicole faktiskt ringde till polisen under flera tillfällen, 8 hela gånger som vi vet. 911 emergency. Can you get someone over here now to 325 Gretna Green? He's back. Please. Well, okay, what does he look like? He's OJ Simpson. I think you know his record. Could you just send somebody over here? Okay, what is he doing there? He just drove up again. He just drove somebody up. Over? Okay, wait a minute. What kind of car is he in? He's in a white Bronco, but first of all, he broke the back door down to get in. Okay, wait a minute. What's your name? Nicole Simpson. Okay, is he the sportscaster or whatever? Yeah. Okay. Thank you. Wait a minute. We're sending the police. What is he doing? Is he threatening you? I'm going nuts. Okay. Has he threatened you in any way, or is he just harassing you? You're gonna hear him in a minute. He's about to come in again. Okay. Just stay on the line. I don't want to stay on the line. He's gonna beat the shit. Wait a minute. Wait. Just stay on the line so we can know what's going on till the police get there. Okay. Okay, Nicole. Uh huh. Just a moment. Does he have any weapons? I don't know. Okay. He went home. Now he's back.
My kids are up there sleeping, and I don't want anything to happen. Okay. He broke the whole back door in. And then he left, and he came back? And he came, and he practically knocked my upstairs door down, but he pounded it, and then he screamed and hollered, and I tried to get him out of the bedroom because the kids were sleeping in there. What does he say? What do you always say? Just stay on the line, okay? Det resulterades i att de faktiskt skilde sig år 1992. Någonting som är intressant är att det faktiskt var OJ som gick och liksom sökte om skilsmässopapperna, fast så att Nicole var den som gick till polisen hela tiden och sa att OJ var aggressiv. Så varför han var den som ansökte om skilsmässopapperna och inte henne vet jag inte. Så när Nicole ringde till polisen när hon tyckte att OJ var aggressiv, så kom polisen dit och hon, ibland så ville hon liksom anmäla honom, men sen så drog hon alltid tillbaka sitt påstående och sa att nej, jag vill inte alls anmäla honom. Så han blev liksom aldrig anmäld för någon våld eller något, vilket är intressant att han lyckades komma undan med det, om så att han faktiskt slog henne, vilket jag personligen tror att han gjorde. Men någonting som är viktigt att nämna är att OJ var den som drog in alla pengarna och Nicole var liksom en hemmafru, och de hade typ ett kontrakt, ett äktenskapsförord, där det liksom på riktigt stod att Nicole inte fick jobba för att hon skulle vara hemma och ta hand om barnen. Så hon var lite fast i den här situationen. Det var inte så att det var jätteenkelt för henne att bara skilja sig från honom. Men i alla fall, de skilde sig år 1992 och Nicole flyttade ut med barnen. Däremot så fick hon 10 000 dollar i månaden i child support, alltså underhåll, barnunderhåll, och det är runt 100 000 kronor, vilket är en galen budget. Så jag tror inte att Nicole hade det svårt när det kommer till pengafronten. Så år 1994 så hade deras dotter Sydney en dansuppvisning. Så det här gick både Nicole och OJ på, och Nicoles familj. Så Nicole och hennes familj kom tidigt och de hade redan liksom hittat platser och satt sig. Så när OJ kom så satte han sig längre bort ifrån Nicole och hennes familj, men under hela uppvisningen så satt han bara och stirrade på Nicole, vilket är sjukt obehagligt. Så efter dansuppvisningen så gick Nicole och hennes föräldrar och barnen på en restaurang för att fira, och de käkade middag och hade det kul. Men det här var inte OJ bjuden på, för som sagt, jag tycker det visar på att de kanske inte hade en sådär jättebra relation. Jag tror att de försökte få det att funka för barnens skull, men om Nicole fick välja så hade hon inte hängt med OJ på sin fritid. Så i alla fall, de käkade middag och efter middagen så gick de till ett ställe och köpte glass, och sen så åkte de hem. Men däremot så märkte Nicoles mamma när hon hade kommit hem att hon hade glömt sina solglasögon på restaurangen. Så då så ringde de till restaurangen, och då var det faktiskt en kille som svarade som heter Ron Goldman. Och han var typ en bekant med Nicole. Så de pratade och Ron sa att han faktiskt kunde åka förbi Nicoles hus efter det att han hade slutat jobbet och lämna de här glasögonen. Så Nicole och hennes mamma var supertacksamma och sa perfekt, yes, gör det. Så Nicole lägger sina barn den kvällen och hon har en liten pamper night, badar, gör sig i ordning, gör hela hennes hudvårdsrutin och allting. Och sen så antar vi att hon går och lägger sig. Hennes föräldrar hade åkt hem till sig, de var liksom inte i huset, även fast de hade ätit middag tillsammans innan. Så hon väntade på att Ron skulle komma förbi med glasögonen, och det är det vi vet. Det vi vet sen är att grannarna till Nicole hörde en hund som skällde och skällde och skällde och var superjobbig. Och det här var inte vanligt, den här hunden brukade inte hålla på och skälla. Och det var som att hunden liksom gnällde och skällde. Det verkade som att någonting var fel med den här hunden. Men det var ingen av grannarna som verkade göra någonting åt det. Men det var bara någonting de noterade, att den här hunden var asjobbig. Och samtidigt så var det faktiskt ett par som var ute och gick på en promenad längst liksom i Nicoles område. Och det här paret
sprang på den här hunden, eller hunden sprang upp till paret. Och samma där så började hunden skälla och vara jättegnällig. Och de undrade vad grejen med den här hunden var. Men de poängterade att det verkade som att den här hunden ville liksom leda dem till någonting. Och hunden började liksom ta tag i deras kläder och dra dem typ. Så det här paret bestämde sig för att följa med hunden för att se vad hunden ville visa dem. Och det är då hunden leder dem in på Nicoles område och gräsmatta. Och till en full brottsplats, en mordplats. Hunden leder dem till 2 stycken döda kroppar. Och en utav kropparna är en blond tjej som ligger i en pool av massa blod. Och vi kan ju nog tänka oss vem den här tjejen var. Det var Nicole. De här personerna sprang direkt till flera av grannarna i området för att de hade liksom inte en telefon på sig. Det här var ju år 94. Så de sprang till grannarna och försökte fråga om en telefon för att ringa till 911. Och till slut så fick de tag på 911 och ringde och berättade att de hade hittat en död kvinna. För att det var ganska självklart att hon var död eftersom att det var så mycket blod runt om. Så polisen kom dit och började tejpa om området, liksom stängde av området, och de kunde se att det var Nicole Brown som hade blivit mördad. Men den andra personen, jag sa ju att det var 2 döda kroppar, den andra personen kunde de se och identifiera som Ron Goldman, alltså den killen som skulle komma förbi och lämna mammans glasögon. Så vad har de för koppling? Varför har båda 2 hittats döda på Nicoles trädgård? Och det man kunde se som är väldigt intressant är att Nicole hade absolut värst skador. Hon hade fått massa knivhugg och mestadels till halsen. Och hon hade också ett knivhugg som var liksom, ja, hade skärt av henne halsen. Och det var så grovt att det nästan halshögg henne. Och det som var så konstigt var att Ron hade också massa halshugg till liksom halsen och runt om här. Men han hade mycket mer försvars skador, så han hade liksom kämpat emot förövaren, medan Nicole knappt hade några försvarssår alls. Men man kunde se att den här mördaren hade gått till Nicole först och liksom huggit henne och massa, och sen så hade de gått till Ron och börjat hugga honom och dödat honom, och sen efter det att Ron redan var död så gick de tillbaka till Nicole och gjorde det här hacket på halsen och fortsatte hugga för att verkligen typ vara säker om att hon hade dött. Och något annat som detektiver märkte var att det var massa blod runt om Nicoles kropp. Men hon var barfota när de hittade henne. Vilket de tror tydde på att hon hade sprungit ut barfota. Och eftersom att hon inte hade något blod under fötterna så kan hon inte ha varit vid liv länge efter det att hon började bli attackerad. Utan hon måste ha dött väldigt snabbt. Vilket hade resulterat varför hon liksom inte hade blod under fötterna. För hon hade inte hunnit promenera i sitt egna blod. Så vid tiden av mordet så var Nicole bara 35 år gammal. Och Ron Goldman var bara 25. Och stackars Ron som bara råkade vara på fel plats vid fel tillfälle, för det var ju Nicoles hus, så troligtvis var mördaren medad att döda Nicole och kanske inte Ron. Så när detektiverna gör en liten snabb utredning så förstår de att den här kvinnan, Nicole Brown Simpsons, är O.J. Simpsons exfru. Så efter det vill de ju få tag på O.J. Simpsons, och inte bara det för att han var hennes exfru, utan också för att barnen som de hade tillsammans, alltså Sydney och Justin, låg och sov i huset där Nicole precis hade blivit mördad. Så de ville liksom att barnen skulle ha en förälder att kunna ta hand, alltså en förälder som kunde ta hand om dem och berätta vad som hade hänt. Så de åker till O.J. Simpsons hus, och innan det så försöker de faktiskt ringa honom, men de får inget svar. Så de åker till hans hus och parkerar bilen. Och när de går upp på hans uppfart så ser de hans bil, som var en vit Bronco. Och hans bil var liksom väldigt dåligt parkerad. Som att någon bara hade parkerat den i, liksom hade bråttom och bara hade parkerat den enkelt utan att typ tänka så mycket på det. Vilket inte är hela världen. Människor får parkera sina bilar dåligt om det är på deras egna trädgård. Men det var bara någonting som de noterade. Sen så gick de upp till hans hus och allting, hela huset var mörkt. Så det verkade som att ingen var hemma. Så de började knacka på dörren. Inget svar. Det var ingen som kom och öppnade. Och eftersom att det här var ett så läskigt fall och eftersom att hans exfru precis hade hittat mördad, så började de få lite panik. Och inte nog med det, utan några andra detektiver kollade runt på bilen som var så konstigt parkerad. Och det var då de såg att det verkade som att det var liksom blod
spår på bilen, som att det var liksom någon som hade blött runt om bilen. Så då började de få misstankar om att OD kanske också var i fara, att den personen som dödade Nicole och Ron ville döda OD också, och han kanske låg död där inne. Så i vanliga fall så kan de ju inte ta sig in om de inte har en så kallad search warrant, men eftersom att de trodde att OG på riktigt var i fara så bestämde de sig för att skjuta ner dörren eller sparka ner dörren och ta sig in utan att de faktiskt egentligen hade ordentligt med anledningar. Så när de kommer in till huset så stöter de på en man vid namn Kato, och den här killen är faktiskt OG's roommate, för att han bodde med en roommate. Och varför Kato inte öppnade dörren när de knackade på vet jag inte, men de stötte i alla fall på varandra. Och de frågar Kato om han vet vart OG är, och han säger att nej, eller ja, han är inte hemma utan han har åkt till Chicago. Och då säger de okej, vet du när han åkte och när han ska komma tillbaka? Och då sa han att han typ precis hade åkt. Så eftersom att de inte har OG så börjar de fråga den här Kato massa frågor, och om han har märkt någonting som är lite misstänksamt. Och det är då han säger att runt 10:45 på kvällen så hade han hört liksom konstiga ljud utanför hans fönster, och det lät som att det var typ smällar. Och de gick, detektiverna gick till den här platsen som var utanför hans fönster, och det är där som de hittar en läderhandske. Och inte nog med det, den här läderhandsken var blodig. Och inte nog med det, för det här har jag inte nämnt, men när de kollade igenom brottsplatsen där Nicole och Ron hittades så hittade de också en blodig läderhandske. Och om ni inte kunde lista ut det så var de här handskarna ett par. De matchade och var identiska, och båda två hade blod på sig. Och en av handskarna hittades på Nicoles liksom område, hennes hus, och den andra hittades vid OJ's hus. Vilket är väldigt intressant. Men till slut vid 6 på morgonen dagen därpå så fick detektiver tag på OJ från hans hotell i Chicago, och det är då de berättar för honom att hans exfru hade hittats mördad. Och någonting som är intressant är att OJ faktiskt blev jätteledsen och grät och hade värsta reaktionen och liksom kunde typ inte inse att hon hade dött på riktigt. Men han frågade inte en enda gång under samtalet hur hon hade dött eller vad som hade hänt, utan han bara bröt ihop. Så han visste liksom inte att hon hade blivit mördad. Och jag tänker att det är väl en väldigt vanlig reaktion, att man frågar hur personen i fråga har dött. Men han gjorde inte det, och det fick detektiver att tro att han kanske redan visste hur hon hade dött. Men de satte i alla fall honom på första bästa flyget tillbaka till LA, för att de behövde verkligen ha en konversation med honom. Så när han kom tillbaka till LA så åkte han till stationen för att ha en intervju. Men redan innan det han gick in på den här intervjun så hade han anlitat en försvarsadvokat. Han hade liksom gjort det från typ Chicago för att vara förberedd, för att han hade misstankar om att de kanske skulle försöka sätta dit honom för det här. Och det är alltid bra att anlita en advokat bara för att vara säker, men det ser också ut som att man är ganska skyldig när man anlitar en advokat innan man ens har pratat med polisen. Han har inte ens någon aning om vad de vill veta eller vad de kommer fråga honom, men redan så har han anlitat en advokat. Men i alla fall, de tar in honom på stationen och de har en konversation med honom. Och hela den här intervjun var bara 32 minuter lång, och efter det så lämnade han, och han hade faktiskt aldrig en intervju igen med detektiverna. Vilket är helt sjukt, men såklart så ska vi gå in på vad han sa under intervjuns gång. Så de frågade såklart om hans förhållande med Nicole och om kvällen som hon dog. Och han sa att han kom hem vid 7 eller vid 8 eller vid 9 den kvällen efter hans dotters uppvisning. Men han hade liksom inget tydligt alibi på vad han gjorde efter det att han kom hem. Alltså mellan typ 9 och
11, alltså då han åkte till flygplatsen i Chicago för att han åkte till klockan 11. Så vad gjorde han mellan klockan 9 och klockan 11? Det kunde han typ inte svara på. Detektiver såg också att han hade ett plåster på ett finger på en av hans händer. Och de frågade honom hur han hade fått det här såret, för att det verkade som att det liksom var ganska grovt. Och då sa han att han hade råkat skära sig på glas. Och de säger, oj, aj, det måste ha gjort ont. Liksom försöker fråga mer frågor, men han ville inte prata om det. Och sen lite senare, bara någon timme senare, så frågar någon annan igen vad han hade gjort med handen. Och då så säger han att han inte kom ihåg. Varför ändrar man sin historia om så att han på riktigt bara skar sig på glas? Hur kan man då ha glömt det från en timme till en annan? Detektiverna frågade honom om blodet som var vid bilen. Och han sa att det var från hans finger, vilket... okej. Men i alla fall, efter 32 minuter så avslutade han intervjun. Och efter det så gick han och anlitade ett försvarsteam. Ett drömteam av typ de bästa försvarsadvokaterna i branschen under den här tiden. Och bland annat så hade han Rob Kardashian, alltså Kris Jenners ex-man och pappan till Khloe, Kim och Kourtney. Och en annan man vid namn Bob Shapira, som var Menendez brorsornas advokat. Alltså, ni vet, Menendez brorsorna som också typ nästan kom undan med mord. Men i alla fall, den 17 juni så blev OJ åtalad för morden på Nicole och Ron. Så de skulle åka och arrestera honom. Men någonting som jag finner väldigt intressant är att OJ var ju en väldigt känd man. Han hade väldigt många fans. Han var liksom en av Hollywoods stora kändisar. Så när man håller på och har kända människor som åtalas för ett brott, så har de tydligen någon fördel i att de kan typ åka in själva till stationen, eller till, ja men, polisstationen, för att det inte ska skapa massa rubriker om att nu blir OJ arresterad och åker i polisbil typ. De var väldigt snälla, poliserna alltså, och ringde till OJs advokat och sa att vi åtalar honom för morden och han måste komma in till stationen, för att han var faktiskt tvungen att sitta häktad fram tills hans rättegång, för att det här var ett så stort och viktigt fall och de ansåg att han var... De var rädda att han skulle fly eftersom han var åtalad för 2 mord och kunde faktiskt sändas till livstidsfängelse eller få dödsstraff om så att han ansågs som skyldig. Den här försvarsadvokaten pratar med polisen och säger okej, jag ska ta in honom, han kommer vara inne vid typ 11 på morgonen. Och det var deadlinen, han var tvungen att vara inne vid 11 på morgonen. Så poliserna säger okej, perfekt, vi ses sen. Men tiden går och mycket, och det är senare än 11 på förmiddagen, så poliserna blir arga och åker faktiskt till där OJ stannade. Och vart tror ni att han bodde någonstans under den här perioden? Jo, nämligen hos Rob Kardashian och Kris Kardashian. Så polisen åker till Rob Kardashians hus för att ta in OJ, och när de kommer dit så kommer de i kontakt med hans advokater och Rob Kardashian och allting. Och detektiverna säger, vi vill ha OJ, han måste komma in till stationen. Och de säger okej, vi har faktiskt inte liksom berättat för OJ att han är åtalad för mord, men vi ska gå och hämta honom nu och berätta så att han kan åka in mer till stationen. Men när de går in till rummet där OJ hade varit, så är inte OJ där. Han har flytt. Så ni kan ju tänka er vad detektiverna tänker i det här fallet. De har liksom en man som är misstänkt att ha mördat 2 personer som nu har flytt, och de har ingen aning om vart han är. Det verkar som att han har flytt genom fönstret i det här rummet, men det de hittar i rummet är en lapp, och när de läser igenom den här lappen så blir det väldigt tydligt att den här lappen är en självmordslapp. Och den ska jag nu läsa upp för er, berätta vad det står. Så det står: First, everyone understand, I have nothing to do with Nicole's murder. I loved her, always have and always will. If we had a problem, it's because I loved her so much. Recently, we came to the understanding that for now, we were not right for each other. At least for now. Okay, de skiljer sig för 2 år sedan, men okay. Despite our love, we were different, and that's why we mutually agreed to go our separate ways. Var därför hon ringde polisen på dig 8 gånger för att du misshandlade henne. I've had a good life. I'm proud of how I've lived. My mama taught me to do unto others. I treated people the way I wanted to be treated. Okay. I've always tried to be up and helpful. So why is this happening? I'm sorry for the Goldman family. I know how much it hurts.
Nicole and I had a good life together. All this press talk about a rocky relationship was no more than what every long-term relationship experiences. All her friends will confirm that I have been totally loving and understanding of what she's been going through. At times, I have felt like a battered husband or boyfriend, but I loved her, made that clear to everyone, and would take whatever to make us work. Don't feel sorry for me. I've had a great life, made great friends. Please think of the real OJ and not this lost person. Thanks for making my life special. I hope I helped yours. Peace and love, OJ. Så, ja, väldigt intressant lapp. Och det här är ju worst case scenario. För att nu så tror de att de har en man som är åtalad för mord. Som kommer begå självmord eller redan har begått självmord. Och om så var fallet så hade de ju aldrig fått svar på vad som hände med Nicole och Ron. Och det hade varit jättejobbigt för familjerna att inte få closure eller någonting efter deras familjemedlemmar har dött. Så den här lappen läser Rob Kardashian ut i pressen för hela folket. För att det här varit ett väldigt känt fall väldigt snabbt, som ni nog kan förstå, eftersom att det var the one and only O.J. Simpson som var inblandad. Men det tog inte lång tid för ens det att poliserna faktiskt lyckades tracka ner O.J. och de hittade hans vita Bronco, alltså hans bil. Och den här bilen åker på en motorväg och poliser börjar direkt jaga den här bilen för att försöka få tag på O.J. Men de liksom jagar honom jättelänge och han stannar inte, så de börjar viva ner rutorna och ta fram deras gevär och pistoler och skriker liksom att du måste stanna ner, ja vi måste få OJ. Och det är då som en person som kör bilen, för att det är tydligen inte OJ som kör bilen utan det är hans kompis, en kille vid namn AC. Och den här mannen typ skriker tillbaka, nej liksom ta ner era vapen, OJ har en pistol mot huvudet. Så det gör ju detektiver och poliser rädda, så de tar ner deras vapen, men de fortsätter att jaga bilen för att de kan inte låta honom liksom smita till Mexiko eller vart han nu var på väg. Så den här mannen säger, this is AC, I have OJ in the car, I'm coming up on the 5 freeway right now, we're all okay. But you got to tell the police to just back off, he's still alive, he's got a gun to his head. Everything right now is okay, officer. Everything is okay. He wants me to get him to his mom. He wants me to get him to his house. Så OJ's plan var att han verkligen ville prata med sin mamma. Och efter det att han hade pratat med sin mamma så kunde han tänka sig att prata med detektiver. Eller ja, prata och prata. Han skulle ju bli skickad till häktet så fort de fick tag på honom. Han får faktiskt åka till sin mamma. Poliserna följer med honom hela vägen till hans mammas hus. Och sen så får han gå in och prata med hans mamma samtidigt som polisen liksom är runt om. Och efter det att han har pratat med mamman så går han med på att följa med dem till stationen och sätta sig i häktet i väntan på sin rättegång. Det är helt sjukt med den här jakten, alltså när poliserna jagade den här vita bilen med OJ och hans kompis. Det sändes live och det varade hela 90 minuter och över 100 miljoner amerikanare satt och kollade på den här livesändningen. Alltså förstår ni hur mycket människor det är? Det är liksom var tredje amerikan som satt och såg det här hända live. Vilket är helt galet. Så ni kan ju förstå hur känt det här fallet vart på grund av den anledningen. Och många människor var väldigt splittrade för att de älskade OJ för att han var liksom en kändis. Alltså vi kan ju tänka oss typ Johnny Depp eller någon annan väldigt känd person. Nu vet vi ju att Johnny Depp faktiskt också blev åtalad för att ha misshandlat sin fru och hela den grejen, så han är inte helt oskyldig. Men någon som man kanske tror väldigt gott om, vem ska vi säga? Leonardo DiCaprio, han är väl inte åtalad för att ha misshandlat någon. Vi säger att vi får höra att Leonardo DiCaprio har blivit åtalad för dubbelmord. Alla hade ju varit väldigt intresserade av att höra om hans rättegång, visst? Så när de har fått tag på OJ och han blir häktad så får de tag på hans saker och han hade en väska med sig i den här bilen. Och när de kollar igenom den här väskan så hittar de hans pass, en fake mustasch och ett fake skägg och massa andra saker som verkar som en förklädnad. Så ni kan ju tänka er vad han tänkte göra. Ja, det verkar ju som att han försökte fly eftersom han hade alla de här sakerna och liksom försökte ha en förklädnad. Jag tycker bara hela grejen är helt sjuk och det gör ju så att detektiver och poliser får väldigt mycket misstankar om att han kanske inte är så oskyldig som man försöker få folk att tro. Men mina kära vänner, jag tror faktiskt att jag kommer avsluta del 1 här för att jag har spelat in i 45 minuter och vi har liksom inte kommit
halvvägs. Så det här är allting för del 1. Jag ska fortsätta spela in del 2 nu. Så den videon kommer komma dagen efter eller två dagar efter första delen. Men glöm inte att tumma upp den här videon och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag laddar upp del 2. Och sätt på notifications. Yes. Och skriv i mitt Google-formulär om ni har några rekommendationer på framtida fall. Med det sagt så hoppas jag att ni får en underbar dag. Så ses vi snart igen i del 2.